Tjena, tjena! Tja! Hur är läget med dig? Det är bra. Vem är du? Fredrik heter jag. Ja. Berätta lite om dig själv. Jag är 16 år, bor här i Östersund. Spelar fotboll på fritiden. Okej. Okay. Nice. Är du vår nästa idol? Ja, man kan väl hoppas. Ja. Lite tveksamt, men... Är det så? På vilken skala ratar du dig själv? 1-10, hur bra är du enligt dig själv? 3 kanske. Oj, wow. Vad blygsamt. Varför bara 3? Nej, men jag är väl lite osäker. För... Ja, och då sjunker man så lågt ner bara att man är osäker. Ja. Mm. Och du kan sjunga och så. Och talangmässigt. Det är ju det jag inte vet. Nej. Så du är här egentligen för att ta reda på om du kan sjunga? Ja. Ja. Och sen får man väl se hur det går. Ja, visst. Jaha. Vad har du för popidoler? Några förebilder? Ja, nej, så... Inte riktigt inom musiken. Nej, nej. Det är väl mer sport. Jag förstår. Så när du släpper din skiva, hur tror du det skivomslaget skulle se ut i ditt huvud? En stor fotboll. Ja. På hela omslaget. Ja. Vad tänkte du sjunga? 7 Years med Lucas Graham. Okej. Okay. Då kör vi. Hit it. Once I was 7 years old, my mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7 years old. It was a big, big world, but we thought we were bigger. Pushing each other to the limits, we were learning quicker. Tack. Jag ska göra det jätteenkelt för dig. Så att du kan gå vidare i livet från denna upplevelse. För oss. För oss. Du kan faktiskt inte sjunga. Nej. Jag är hemskt ledsen. Ja. Det är den nakna sanningen. Oh, nej, men det förstod jag nästan. Var det så? Ja. Ah, ja, men okej. Okay. Mm. Men tack för att du kom. Tack. Ja. Hej. Hej, hej. Ja. Hej.